18 år, ingen körkort. Man brukar ofta förknippa att 18-åringar borde få körkort. Men grejen är, vi behöver inte körkort. Jag behöver inte körkort. Varför behöver jag inte körkort, grabbar? Uber finns. Uber finns. Mina fucking brand. Här är vi, sista året gymnasiet. Som ni kanske vet, jag är helt såld på att bli läkare. Och jag ska bli det direkt efter gymnasiet. Och jag har velat bli det sedan jag var 5 år gammal kanske. Jag har varit så upptagen med att bli läkare så jag har typ glömt bort att njuta. Och det ska jag verkligen göra nu. Jag ska njuta av varje andetag, varje steg, varje gång jag måste vakna tidigt för att gå till skolan. Alltså jag ska bara känna att jag lever nu. Sen så blir det allvar på ett annat sätt. När jag börjar plugga till läkare, då kommer jag vilja vara den bästa läkaren som finns. Jag kommer andas läkarböckerna. Jag kommer bli en läkare. Nu är det bara njuta. Så det ska jag göra och det ska jag ägna min sista termin för. Ska jag bara hoppa in i bilen, vänners bilar. Sätter mig här bak. Lite plats, Gustav, du kan hoppa fram lite om du vill. Så börjar man åka. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. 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 Vad händer idag? Lillördag. Aj, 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 aj. Vi ska hedra lillördag. Vi ska ut. Sup oss fulla. Tagga till late. Kolla vinkeln du filmar ur, okej? Det ser kort ut härifrån, men från kompisar. Vi drar till late. Sen... ja, han ska träffa bossarna. För late och Solly. Vi drar nog vidare till Solly. Träffar skamskådespelarna förhoppningsvis. Han ska gå plus med Nora. Jag ska gå plus med Nora. Jag vet att hon är kille, men jag vill inte höra sånt. som Gustav brukar säga. Bara för att det finns en målvakt betyder inte det att man inte kan göra mål. Jag ska göra mål. Jag ska lägga så här frispark. En Kristian och frispark. Ja, sen så ska den här stackaren uppe 7 imorgon mitt i. Vi ska röja. Det är spontan röj. Vi kom på det för någon timme sedan. Puss. Vi sitter på Stensvillan. Nej, så här ligger det inte. Ingen av oss har varit bankkort med oss. Så vi väntar på vem som kan swisha. Och sen kör. Och sen så hittar jag under en gimme ficka. Men det kostar visst 120 spänn för en kanare. Varför la du mig på notan? På notan? Kan man ha något där? Ja. Nej, sluta. Beställer först, sen tar han sitt plats. Margarita, drink, dit och pizza. Beställer först, sen tar han sitt plats. Margarita, drink, dit och pizza. Mr. Dubbel Margarita har en lycklig min. Han njuter rakt av, inget hyckleri. Han maximerar livet med små enkla medel. Hans liv får mig att ifrågasätta mitt eget. Han sa, mår du inte bra, jag vet vad som kan vara felet. Svep en Margarita och sen en i andra benet. Hjälper dig mot värk och den hjälper dig mot stället. Drinken ska vara iskall, pizzan ska vara steket.